Nästa att kolla får bli forloopen. Så vi gör ett nytt projekt som vi kallar för 6.3 for. Så där, en for loop är en, antagligen skulle jag faktiskt vilja säga, den vanligaste av alla looparna som vi har. En for loop är bra när vi på förhand vet hur många gånger som vi vill upprepa någonting. Om vi har till exempel 23 prylar som vi vill göra någonting med, då är en for loop ett bra läge att göra det här. Om vi på förhand vet att det här ska utföras 23 gånger så är en for loop rätt sätt att göra det på. I tidigare exempel där vi skulle mata in texter ända tills dess att man skriver x för att avsluta, då kunde vi ju inte på förhand veta hur många gånger den mer eller mindre intresserade personer ville skriva in en text eller inte. I det här fallet så ska vi göra exempel där vi faktiskt vet hur många gånger någonting ska utföras. Så vi tar och gör oss en liten variabel, för nu ska vi pröva det här med for loop. For loopen ser ut på det där sättet. Skriva in en siffra 10 här så vi har någonting att prata om kring. Tar och skriver klart alltihopa här. Det är faktiskt inte mycket som ska göras. Talen är ihopräknade och summan blev någonting. Vad har vi här? Vi har ett program som använder sig av en for loop. For loopen består av tre delar. Vi har en initieringsdel, semikolon, en villkorsdel, semikolon, en förändringsdel. Därefter så har vi ett kodblock, och det är det här kodblocket som vi ska utföra i varje iteration av det här. I det här fallet så tittar vi på den här första delen, det som är före första semikolonet. Initieringsdelen här är int i är lika med 0. Jag vill ha en variabel som jag, som man brukar säga, snurrar på. Jag vill snurra på variabeln i. I nästa läge så kommer vi till testfasen, eller ja, den fasen där vi helt enkelt testar. Det är där vi evaluerar uttryck. Helt enkelt. Uttrycket som jag vill evaluera är i mindre än 10. Och den sista delen av det här är att vi kommer till förändringsdelen. Och det jag vill förändra är i plus plus, det vill säga ta i:s värde och öka den med 1. Det som händer i kodblocket är att vi säger summa plus är lika med i. Det är ju samma sak som att säga att summa är lika med summa plus i, det vill säga vi tar summan som den är, 0 till att börja med, och så plussar vi på i som i första svängen i den här loopen är en nolla, och så skriver vi 0 plus 0 som svar i summa. Sen ökar vi, här har vi förändringsdelen, när loopen är körd en gång, när vi har gjort kodblocket en gång, så ökar vi i:s värde, så nu är i en etta. Vi har redan initierat, så den där behöver vi inte hålla på med längre. Nu är det bara de där två delarna av forloopen som vi hanterar när vi är inne och håller på att köra forloopen. Vi jämför först och främst. I är mindre än 10. Ja, i är 1, så i är mindre än 10. Det där är sant. Och eftersom uttrycket är sant så kommer vi att utföra loopen. Summan var 0 plus 1 och vi lagrar 1 som den nya summan. Och så håller vi på så. Till slut
har vi ökat i så pass mycket att i faktiskt är 10. Och då kommer kontrollfasen. Är 10 mindre än 10? Nej, det är det inte. Då hoppar vi ur for-loopen och skriver ut talen är ihopräknade och summan blev någonting. Vi kör! Talen är ihopräknade och summan blev 45. Vi kan väl skriva ut lite variabler här. Låt oss säga att vi skriver ut vad i är för någonting och vad summa är för någonting. I, och då skriver vi ut en sån och summa är ett annat tal. Ta bort det mellanslaget där så blir det riktigt, riktigt vackert också. Och det vi vill skriva ut är variabeln i och variabeln summa. Det är några rader till här att titta på, men vi ska väl scrolla lite grann. I är 0 och summan är 0. I är 1, summan är 0. I är 2 och summan blev 1. Anledningen till att det blir lite förskjutet är ju det att vi skriver ut och ändrar värdena på de här på lite annorlunda sätt. Så det kanske inte alltid får riktigt den logiken som man tänker sig. Men det som är framför allt bra att tänka på här är att vi ser att i är 0, 1, 2, 3, 4 och så vidare. Ända upp till 9. I det här fallet så vet jag var någonstans jag vill börja och den anledningen så får vi det resultatet som vi önskar så att säga om vi ändrar summa till att vara 13 till att börja med. Så ser vi här att vi kommer att börja räkna på 0 och gå upp till och med 9 och vi ser att summan håller på att ändra sig här också. Vi skriver faktiskt ut det här var inte bra. Det blir nog lite tydligare om vi först tar och räknar ut den nya summan och sen skriver ut den jag tänker efter. Så där. Vi kan ta ändra tillbaka så att vi börjar och räkna på 0 vad vi hade från början va? Här ser vi att summan är 0, 1, 3, 6, 10, 15 och så vidare. Så på det sättet så kan vi ändå vända oss av en for loop som är då antagligen den vanligaste av alla looparna. For-loopen består som sagt av tre delar. Vi har en initieringsdel. Vi har en villkorsdel. Det är där vi kollar huruvida vi ska fortsätta i loopen eller inte. Och vi har en förändringsdel. Observera att när vi skriver de här villkoren så är det väldigt viktigt att vi alltid ser till att den här kan avsluta någon gång. Nu vill jag helst inte pröva detta men för då pajar min inspelning. Men det är ju tämligen lätt att köra det här så att den aldrig någonsin kan avsluta. Låt oss säga att vi initierar i till 20. Och så länge i är mindre än 10 så fortsätter vi. Så länge i är större än 10 så fortsätter vi. I kommer att vara 20 när vi börjar. Och i är större än 10 så villkoret är sant och så ökar vi i så att i blir 21, 22. Den där loopen den kommer att hålla på tills strömmen tar slut eller solen går ner vilket som nu kommer först. Men den där loopen kommer aldrig att avsluta eller som man brukar säga inom programmering, loopen kommer aldrig att terminera. Det är jätteviktigt att loopar kan terminera, att de kan sluta på något sätt. Kan inte loopen sluta? Ja, då håller programmet på och kör tills strömmen går och det är sällan det som är avsikten med det hela. Jag tar och byter tillbaka till mina trygga värden här så att vi kan återigen se programmet köra och summera ihop tal. Så funkar en for loop.